Ni smakar, smakar. Ja, vi smakar. Du. Man har sett bomb. Vi håller flank lite. Vi lurkar lite här nu, okej? Okay? Grims, vad kommer få flasha när sett smoken och allting? På sig. Kan vi bara chilla, grabbar? Står vi hålla en vinkel? Det är barrels. Funkar inte alltså. Jag vet. Det är ett till mig av för. Throwing fire. Flashback. Fick en elevator. En hoppa på sig. Kul. Här kommer en till sets bara. Kul. Tänk så. Alltså allt tillbaka ifrån. Jag är inte långt. Jag kommer att bli förlor. Lol, nice. Jag söker ändå. Man måste ha hört något ner. Snygg runda, grabbar.